Hej hej! Jag går samhällsprogram. Men vad tycker du om esteter? Jag tycker esteter är jättebra. Hej, vad tycker du om estet? Det är bra. Det är bra? Ja. Dansen genväg tycka. Klira. Hur är maten? Är de ljus? Ja! Får man ta hur mycket juice man vill här? Man får ta så många glas man vill! Masso! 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 Vi gör det så utrosta! Jumbasal, utsiktscafé, jumbasal, utsiktscafé, jumbasal. Erika! Hej! Tack! Ja! Jag lyckade. 1, 2, 3, 4. Vad är det här? Jag vet inte. När kommer det till? Hej Oskar! Hej! Vad gör du? Jag har nyss köpt juice. Får jag se? Wow! Går det, vad kostar den? Går du att köpa den i kaféet 5 kronor. Och det går att köpa i kaféet här? Absolut! Perfekt! Här är kaféet! Det är vår älskade, älskade lilla tant i kaféet. Hon är så himla söt! Vad pengar är det? Vad kostar en gubba? 1,50. Gott! Eller vad heter det? Ja. Försök att jobba med det ni ska göra. Hej Ida, varför är jag går till stet? Vad gör du egentligen? Vem är du? Vem är du? Tycker du inte estet är bra? Estet? De är väl roliga? Det kommer inte in. Vad är estet? Det är de där som har långt hår. Det är som är hår där borta. Som för väsen. Estet är så bra! Yeah!